Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Grästalens däckservice i Karlstad. Pani Bansai Khansad, född 1991 i Iran, en svensk MMA-fighter som sedan 2019 tävlar i UFC:s bantamviktklass, där hon är rankad som nummer 7. Lördag den 22 april så besökte hon Hammarö Fight Club. Men meningen är inte när han kör jabben att jag plockar den så här. Det är inte så jag plockar den. Utan när jag plockar den... Märker ni någonting jag gjorde där? Är det någonting som står ut? Cage Warriors, där du blir mästare, berätta lite. Det är ju Englands största organisation. Ja, det är ju Europas största organisation, och att få bli världsmästare i den organisationen var väldigt stort kliv för mig internationellt. Och därefter tävlade jag bara i USA efter det. Och då, du blir ju, kom ju med det här huset, Ultimate Fighter, som har gått där 30-35 säsonger utav det där, och ni är en 12-15 kampsportare i ett hus. Berätta om det. Ja, men det var en av mina bästa erfarenheter, och faktiskt har gjort en av alla mina bästa matcher där inne i huset. Så man vet, det är lite otroligt, för du är där helt ensam, du känner ingen och du skapar nya kontakter. Du har inte dina coacher med dig, men jag lyckades prestera som bäst där inne. Så har det varit UFC sen, och du har ju fightats på Fight Island och på Apex som är UFCs egen där, och T-Mobile Arena på Strippen i Los Angeles. Berätta om matcherna. Jag fick göra debut i Las Vegas på T-Mobile, och därefter det Fight Island, och jag har varit med på en av de största korten. Har varit med på Super Pay-Per-View-kort samt Apex-korten, som är lika bra absolut, men bara varit med om hela upplevelsen av att gå in i en UFC-match. Det slår faktiskt allting. Mamman i Sverige då, vad säger du där? Men vi har växt jättemycket. Jag tycker Sverige har blivit en av de mest växande länderna när det gäller MMA. Om man kollar på amatörerna, hur många medaljer vi tar och hur många fighters vi har i UFC och som är på väg till UFC också. Det är väldigt inspirerande att se att man kan ha varit en del av det. Det är ju så att det är många som vill in i UFC, och den här kön, den är lång. Den är lång och det är många som vill. Jag tror det viktigaste jag har lärt mig och sett runt om mig när träningskamrater har kommit med, vänner har kommit med, är att viljan att komma in, viljan måste vara lika stor och vara kvar. Och jag tror att man inte kan släppa det här drivet när man väl har kommit in i UFC och fortsätta vinna och prestera. Så det handlar inte bara om att ha namnet bredvid sig, utan det handlar om att verkligen prestera också när du väl är där inne. Det är ju en handfull atleter, svenskar, som har varit topp 10 i UFC. Vi vet ju Alexander Gustafsson, och du är 7:a nu. Hur tänker du runt din placering där? Alltså jag personligen, jag är inte ens chockad. Jag har sagt, jag minns när jag fick kontrakt och gick jag till matchmaking efter och sa jag är en topp 10 fighter och jag kommer bevisa det. Och det är jag, men jag är inte bara topp 10 fighter längre. Jag kommer bli en topp 5 fighter och jag kommer bli bäst i världen. Utan när jag plockade, märker ni någonting jag gjorde där? Är det någonting som står ut? Jag flyttar mina fötter. Det är det jag flyttar först. Mina händer är kvar, men jag flyttar mina fötter. Han kommer med högen. Han kommer med 1-2. Första plockar jag, andra flyttar jag med fötter. Så han slår jab när han kommer, om den är ute. När han kommer med högen, så flyttar jag av mina fötter. Det är ju tufft också för en del politiker här. Du vet ju inte hur matchen går. Hur lägger man upp träningen? Men alltså, jag har alltid sagt att jag var bra på allting. Jag kommer själv från en boxningsbakgrund, och ända sedan jag var liten så har jag alltid tänkt att jag måste bli bra på allt. För MMA är den mest ultimata kampsporten. Där finns alla discipliner i ett. Det finns ingen annan komplett kampsport om du kan vara bra i allt så. Men det kallas ju för camp när man tränar upp sig inför... Det kan ju bli, du vet ju inte riktigt när du får matchen. Hur planerar man?
Ja, men man planerar upp, alltså, att man för det första innan campet så är du redan i bra form. Så att du inte behöver köra slut på dig själv i campet och dra åt dig skador, onödiga skador. Så komma in i campet i form och sen så korta ner passen, vara mer intensiv i träningspassen. Inte köra för många eller för dumma ronder. Välja ut motståndare ordentligt för som passar just för den du ska möta. Och sen så ha konditionen i toppform. Det är det absolut viktigaste skulle jag säga. Du kommer tillbaka nu. Du har haft en knäskada som du har rehabbat. Och nu under sommaren här så förväntar du dig kanske en match. Och då är det topp fem, någon topp fem i världen som gäller. Ja, skulle jag nog kunna säga. Man säger mer än det. Men det skulle definitivt vara en topp fem motståndare. Nej, men jag ser bara stora möjligheter av det här. Jag tror det är, alla har nog dragit i knä någon gång, så jag känner mig inte speciell alls på något vis. Det är bara en del av det. Men det här året har varit väldigt reflekterande för mig själv och veta faktiskt hur bra jag är. Jag ser fram emot min comeback. Du skrev för något år sedan ditt andra kontrakt med UFC. Hur är det att vara anställd av UFC? Ja, jag ska faktiskt på mitt tredje kontrakt, så jag är rätt stolt över. Det är väldigt, alltså, det är väldigt bra. Du får, det beror på vilka, hur många matcher du skriver på. Jag skriver på för 4. Brukar jag oftast göra. Jag tycker det är det bästa kontraktet jag har skrivit på i mitt liv. Jag förstår att den här stora anläggningen UFC har i Las Vegas, där ni nyttjar den också? Ja, med UCPI är det där jag har gjort min rehabilitering för mitt knä och allting. Och där är ju full tillgång när du vill som fighter och ta med dina tränare och allting. Och det, jag tror det är som skiljer dem från alla andra organisationer. Många säger att några andra betalar bättre. För det första, det gör de inte. För det andra, den exposure du får i UFC och den rehabiliteringscentret, det får du inte någon annanstans. Inga dåliga pjäser som var med, eller Dana White och Joe Rogan. Nej, det är också. Det är jävligt nice. Styrkor då? Ja, jag tror jag har bäst kondition i divisionen. Och att jag är en tekniker, det är jag. Jag är verkligen en tekniker och jag tror att det är det som får mig att stå ut. Att jag kan faktiskt få MMA och se väldigt snyggt ut. Du är tuff när det kommer till de sista ronderna. Ja, det är jag. Rond 3 är min bästa. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Grästalens Däckservice i Karlstad.